Refine and Polish Miracle Balm. Här har vi en dubbelverkande enzymmask som verkligen transformerar livlös hud med orenheter till en klar hud med ny energi. I den här produkten så hittar vi exfolierande enzymer av lönn och sockerrör. Men det finns också pärlor av riskli som försiktigt polerar huden. Den här produkten den applicerar man på rengjord och torr hud och låter enzymerna få verka i 5-10 minuter. När enzymerna aktiveras så kan det ge lite lätt värmande känsla på huden. Om man också vill ha en lite mekanisk effekt av produkten, då kan man massera de här små pärlorna av riskli över huden försiktigt och så får man den här polerade effekten. När man ska tvätta av den så tillsätter man lite vatten och märker hur den här lyxiga balmen övergår till mer mjölkig textur och då är den lätt att skölja av ifrån huden. Använd den här produkten 1-3 gånger i veckan, lite beroende på din hudtyp och se hur huden transformeras och får ny energi med en massa lyster.